Velkommen til Hei på tirsdag! Jeg vet ikke hvem det er. Mer av påsamling. Dra det dit. Oi, hva det var elektrisk. Vi kan leke at det er oppe om vi holder en arm her og en fot her. Der. Ok, så Jonna, bruker du lese mye på sommeren? Ja, det er jätteroligt. Jag läser typ varje dag. Jättemycket. Jag brukar läsa typ Harry Potter. Och har du läst Harry Potter? Nej, jag har inte fattat som grejer med det. Jag har inte fattat vad det är som är som så bra med det. Jag tycker att det är jättebra. Första sidan vet jag själv är jättejobbig och riktigt tråkig och hela boken nästan börjar mitt i. Så man lite så här. Men sedan så får man början och allting. Och det är det som är så jättebra med det. För att jag har börjat läsa dem. Jag har läst 5 meningar. Alltså på riktigt fem meningar. Men jag var ändå ganska liten. Jag var kanske typ 8 eller 9. Så jag förstod inte riktigt. Alltså, ja, men alltså man lär sig ganska mycket från Harry Potter och böckerna. För att det, oj. Jag väljer. Okej. Nej, samla. Okej, okay, alltså vi har 2 olika, vet du. Nej, det här är samma. Nej, det här är inte samma. Nej. Ah, jag vill inte göra det här. Okej. Okay, 1, 2, 3. Är det bara jag vet tycker att det är god. Men rutter det inte jättebra? Åh, vad var det där? Jag vet, vänta. Åh, det var så äckligt. Men alltså, det var som gott och äckligt. Jag vet. Alltså, det jag tycker är det bästa med Harry Potter är de här husen. Som har olika karaktärer. Att varenda hus betyder olika saker. Okay. Att till exempel Gryffindors. De är modiga och godhjärtade. Och ja. Och sen Slytherin alltså anses som den onda gruppen eller elaka för att de är så här, de säger negativa åsikter och ja. Men så jag tycker som att det är ganska roligt att alla har olika personligheter. Gryffindor är som deras färg är gul och röd. Och sen vad heter det? Så är också Slytherins är grön och svart grön. Alltså kommer jag ihåg. Det är 1, 2, 3. Alltså jag vet inte om det var smörrat popcorn eller ruttetägg. Jag tror faktiskt att det var smörrat popcorn för jag tror nog man känner när man får ruttetägg. Först så trodde jag ju att det var typ något så här. Först trodde jag att det var solkråka. Men sen så tänkte jag att nej, men det är nog äppelpäror. Men sen igen så kände jag den här typ saltiga smaken. Alltså jag måste säga det var så äckligt. Tack för beskrivningen. Okej, men vad skulle jag passa in? Vilket hus skulle jag passa in i? Alltså, jag tror att du skulle att du är Hufflepuff för att är du så här tävlingsinriktad? Jag vet inte. Jag tycker om att tävla, men inte kanske när man tävlar i precis allt. 1, 2, 3. Jag fick bara popcorn. Fast det som smakat som fis. Nej, jag fick nog ruttet ägg, tror jag. Ni vet, hoppas jag. Jag hoppas verkligen att ni vet det i alla fall. Så finns det. Jag måste rita mig. Okej. Okay. Som jag hoppas att ni alla vet så finns det, eller ja, de alla borde veta det. Finns det både Harry Potter-filmer och Harry Potter-böcker. Men vad ska man egentligen göra? Ska man först se filmerna eller ska man först läsa böckerna? Liksom, vad är bättre? Jag tycker att man ska se filmerna först. För att då är det så att
Men man kan se i lugn og ro, og så når man har lest bøkene, så kan man se at så kan man så si vad de har ändrat, ja. Liksom, hur de tänker sig det. Och sen, för att om man läser böckerna först och sen ser filmerna, så är det som att man blir jättestörd. Man kan inte titta på filmerna för att de hoppar över så jättemycket så att, och det är jättesvårt att tänka med. Men alltså, de där böckerna, de är ju jättetjocka. Ja. Alltså, orkar man läsa igenom dem eller blir det liksom så här, okej, jag har läst... Alltså... För att då de är tjocka så kan man kan läsa dem hur lätt som helst. Men alltså, ibland så kan det vara så att det finns ett riktigt tråkiga kapitel. Åh, oh, jag vet. Och då, men man måste bara men det är ta dom, sig igenom det är som dem. De man inte ska hoppa över, för där kan det just hända någonting kanske. Okej, nu har vi lite så här ny design. Okej, okay. Ska vi ta stelsakspåsen på det sista? Du har inte tutat ännu. Spänningen reser sig! Nej, jag vill inte. Okej, okay, kom igen, kom igen, kom igen. Stelsakspåse. Stelsakspåse. No! Are you ready? Yeah, I'm ready. Okay. Hoppas du får baby wipes. Hoppas du får baby wipes. Ett, två, tre. Vänta. Det är baby wipes. Har jag rätt? Det är jag.